Vänta, okej. Undrar om de reagerar på Anna Peder. Eller så kanske vi säger att vi inte tycker om er alls. Då kanske de kommer att attackera oss och bara vill döda oss. Och vi bara no, typ, och springer allt vad vi kan. Revenge of the killer duck. Mörda ankorna. Åh nej, det är killer ducks att komma. Eller mörda popcorn. Ändå. Va? Vad fick du popcorn ifrån? Nej, men alltså jag var ute för det. Okej, hallå, vi ska gå igenom våra danska ord som vi kan. Bidröve. Jag vet inte vad det var. Jag kan. Anna! Peder! Vad kan man? Jag kan. Här kommer den danska slädermann. Full av tomat. Jag kan den. Pilsekorv. Bästefar, jag kan inte se mig. Det kan inte jag heller.